Ja, Helene Ripa på plats på första Parasportgalan. Hur känns det? Spännande. Jag tycker att det här är ett jätteroligt initiativ, så att jag ser verkligen fram emot den här kvällen. Vad betyder det för parasporten att få en sån här egen gala, tror du? Jag tror att det är viktigt. Vi behöver ju synas. Vi behöver liksom få ut vårt budskap och märkas och synas så mycket som det bara går. Så att det här är ju absolut ett steg i rätt riktning, tycker jag. Sen så hoppas jag med åren att det kommer att bli en större gala. Priser och sånt där, hur stor vikt lägger man med det en sån här kväll? Jag vet inte. Jag tycker att det är viktigare att vi paraidrottare får synas. Och sen att det är ett sammanhang där vi kanske får är nominerade och kanske får ett pris, så gör ju det saken väldigt trevligt. Men jag tror också att det är egentligen inte det som är huvudsaken, utan få möjlighet att synas och träffa alla andra är, tycker jag, roligare kanske. Det kan låta som en dum fråga, men vi frågar det ändå. Vad var 2016 års stora höjdpunkt, tyckte du? Jag får nog säga min kvalning till Paralympics i Rio. Den skedde ju i maj på VM, kanot-VM. Så att det får nog bli den stora höjdpunkten. Sen så förstås att Paralympics i Rio blir ju på något sätt också en väldigt stor höjdpunkt. Men det finns några sådana där saker som jag plockar med mig. Ett EM-guld i kanot också. Så att, ja, ett bra år. Önskar vi en trevlig kväll. Tack så mycket.